Camilla i tårar, sorgen tog över vid minnesceremonin i Windsor. Kungligheter från hela Europa samlades på Windsor Castle för att minnas kung Konstantin. Brittiska kungafamiljen var där. Den danska och den spanska slöt också upp, och hela den grekiska kungafamiljen satt längst fram, som närmast sörjande. Däremot var ingen från den svenska kungafamiljen på plats, det bekräftar hovet för Svensk Dam. Men deras tankar fanns nog hos kung Konstantin ändå, denna februaridag på slottet Windsor. Kung Konstantin var ju inte bara gift med kung Carl Gustavs danska kusin drottning Anne-Marie. Han var också släkt med halva kungliga Europa, och värmen var påtaglig när han idag, ett drygt år efter själva begravningen, hedrades med en minnesgudstjänst i St. George's Chapel. Men tomrummet var stort efter cancerdrabbade kung Charles, som samtidigt kunde ses i en limousin i centrala London, sannolikt på väg mot ännu en av sina behandlingar. Frågorna var också många efter hovets plötsliga besked att prins William tvingades ställa in sin närvaro vid minnesgudstjänsten, av personliga skäl och med mycket kort varsel. Detta var också en stund fylld av vemod, och för flera av de kungliga gästerna tog känslorna över. Drottning Camilla var nog tacksam för sin bredbrättade hatt som dolde det mesta av hennes tårar för omvärlden. Och även om hon stod kung Konstantin nära, så handlade nog en del av smärtan om hennes sjuke make Charles. En som inte syntes i vimlet var kung Konstantins barnbarn, och kronprinsessan Victorias gudson, prins Konstantin Alexios. Och en annan som vi saknade extra mycket var vår egen svenske Tim Westerberg. Han är gift med Flora, som är barnbarn till drottning Elisabeths kusin prinsessan Alexandra. Och han brukar alltid hålla ställningarna på svenskfronten så fort den brittiska kungafamiljen samlas till stora högtidligheter. Men Fergie var på plats med sin sambo och exman, prins Andrew, precis som kung Juan Carlos och drottning Sofia som hade flugit in hela vägen från Madrid för att hedra sin svåger respektive bror kung Konstantin. Kung Konstantin var 82 år när han i januari 2023 gick bort i sviterna efter en stroke. Både kungen, drottning Silvia och prinsessan Kristina var på plats vid begravningen som ägde rum i Metropoliskatedralen i Aten, samma kyrka där kung Konstantin och drottning Anne-Marie gifte sig en septemberdag 58 år tidigare.